vi slår det sett trumlan. Den ska vara färdig någon länge. Det har gått det. Så sen att ha det gick med en tag. Och ja, det väntar ju sen. Det var så fint. Jag tar bara upp i den här. Får ni se. Jag har dålig tid. Det låter om som alla svenska säger. Ja, jag ska ut med en hundgräng. Jag har hållit på lång tid nu. Men begynner att bli utomodig. Det hade kvinnan på så vidt. Jag också. Det har vi lika alla. Gå och vänta på en person som sätter knä och söker det tar tid om. Det är ganska fina. Helt teater. Nästan teater. Bräcker det hänger upp lite grann. Där ser du norsk tröjan. Norsk fotboll. Ja, jag har inte tid att ta upp den igen. Jag ska bara visa att det är rent jag har tört samma tid. Jag går den med. Ja, ska jag den med. Den är svart, en svart skjort. Den är riktigt svart. Ingen träcka på den. Ja. Nej, det måste vi sätta på svart om det blir något. Men det är ingenting kvar. Det ska inte vara det. Efter varje tätt och förra, tog man en förra. Då har vi en tröja från Färjestad. Den äldste. Tog handdukar med en gränse. Det tar lång tid det här. Det är inte gjort på 2 sekunder. Ingenting gjort på 2 sekunder. Det är nästan ingenting. Jag tänkte att det var bara ett halv sekund. Mycket längre. Jag kan tänka som jag vill någon. Tänk om man lurer det. Ja, testa kören. Testa kören som kör på Youtube eller vad fan. Hej, fett vad jag. Och så folk kan bli åbevist om att det är sant. Så vi kan spara miljarder i sanktioner i hela världen. Det är snack om att värna miljö. Och så hoppas på Guds skyld att folk är så smarta att de testar. Det är det där sig. Att få ut det här budskapet, för det är sant i alla fall. Att den budskapet är nästan inte sant. Det är sånt som jag hittar på. Ni gör det i alla fall. Ja, men det här kan ni inte manipulera med. Det må vara sant. Okej, testa kör jag på. Får vi se hur långt vi kommer där. Okej, får vi se. Tomt det. Ja, tomt det. Vi gör sån här. Sån här. Det är faktiskt samma som jag bara sätter. Jag sätter i alla år, sedan om jag var gift eller fan det var på dem. På samma tjej. Inte när jag var gift eller gift, där satt jag sätter. Men okej, okay, det är roligt sätter. Nu blir det dubbelt så roligt, för nu är det bara gift. Och därför är det bara pengar. Kan bli väl.